då kanske ni undrar varför jag har gått och ställt ut min utrustning på det här viset. Och det är ju för att försvåra det för tjuvarna när jag går in på afterskin, så att de inte kan lätt ta mina skidor och gå iväg. Nu måste de leta och det gör de flesta inte. Så här på skidorna, ställer på olika ställen, så får ni behålla er utrustning.